Idag ska du få lära dig att använda bordsågen på Stockholm Makerspace. Det är ett krav att du tittar på den här videon innan du använder sågen, eftersom bordsågar kan vara en fara ifall man inte använder dem på rätt sätt. Bordsågen kommer med ett glidbord och 2 kapanhåll. Den har ett klyvanhåll som kan justeras fram och bak och vändas 90 grader. På- och avknapparna sitter här, och med det här handtaget justerar man höjden på bladet. Flyttar man handtaget till denna sida justerar man istället vinkeln på bladet. Man kan se vinkeln här. Ska man skära i cirka 22 grader behöver man skruva fast denna skruv, eftersom mekanismen använder gravitation för att låsa sig. För att lossa glidbordet drar man ut sprinten under den. För att låsa fast glidbordet igen trycker man på den röda knappen och drar sedan glidbordet till låset. Spånsugen sätter man på genom att dra ut den här ventilen. Det finns även en del tillbehör till sågen, till exempel vinkelmätare, höjdmätare, fjäderbrädor och nedhållare. Tryckpinnar finns här bredvid sågen, eller i lådan för tryckpinnar. När du använder bordsågen måste du ha öronkåpor, inga lösa kläder eller lösa armband och inga handskar. Snurrande verktyg kan nämligen ta tag i handskar och dra in din hand. Skyddsglasögon rekommenderas eftersom det flyger spån i ansiktet när du skär. Bär gärna ansiktsmask då träspån är dåligt för lungorna och en definitiv carcinogen. Det finns att köpa i webbshoppen. Så hur använder man en bordsåg? Kan man skära sitt trä så här? Det kallas att skära frihand och det får man inte göra, utan man använder alltid ett anhåll. Lägg alltid den längsta sidan mot anhållet. Vi börjar med kapning. Kapning betyder att du skär tvärs över fibrerna, eftersom fibrerna oftast går längs med längden av plankan. Eftersom du vill kapa brädan kan du inte använda klyvanhållet. Du måste alltid lägga långsidan mot anhållet. Därför använder du kapanhållet. Du sätter fast den på glidbordet med hjälp av en skruv och en metallbricka. Den har även ett stoppanhåll. Vi går igenom hur den kan användas senare. När du kapar ska du alltid trycka bort klyvanhållet så spillbiten inte fastnar mellan anhållet och bladet. Håll också fast träbiten mot anhållet och bordet. Du låser upp glidbordet, sätter på spånsugen och sågen och trycker framåt. Gå med bordet. När du kapat klart drar du tillbaks bordet innan du stänger av maskinen och tar din kapade bit. Om du vill vinkelkapa kan du använda vinkelkapanhållet. Du sätter fast den så här och väljer vinkel så här. Vid vinkelkapning kan du behöva använda stoppanhållet eller en nedhållare för att träbiten inte ska röra sig sidled. Klyvning betyder att du skär träet längs med fibrerna. Som sagt måste man alltid stödja arbetsstycket på dess längsta sida, oavsett om du skär längs med eller tvärs fibrerna. Därför använder vi klyvanhållet. Ditt arbetsstycke får aldrig vara instabilt när du skär. Vi kan med hjälp av den inbyggda linjalen se hur långt ifrån bladets högra sida anhållet ligger. När man klyver är det viktigt att man trycker på arbetsstycket med 3 krafter. Framåt, nedåt och in mot anhållet. Du vill trycka framåt i mitten av arbetsstycket för att undvika att stycket roterar. Det behövs inte mycket kraft mot anhållet eller bordet, bara så att det ligger plant emot. När du trycker in arbetsstycket mot anhållet ska du se till att du inte trycker in mot sågbladet. Flytta bak kraften framför bladet. Stå lite vid sidan när du skär och höj inte klingan onödigt högt. Ha den ungefär 2 cm ovanför din bit. Tryck alltid stycket förbi bladet när du skurit klart, på grund av risk för återkast. Bordsågar kan ge återkast. Återkast innebär att träet kastas tillbaks mot dig. Det kan ske när träet nyps mellan bladet och klyvanhållet, eller om träet hamnar på baksidan av bladet. Det sker oftast med tunna bitar som lätt kan flyga iväg. Därför har man en klyvkniv bakom bladet som förhindrar att den hamnar där. Den får aldrig tas av. Klyvanhållet måste också vara helt parallellt med bladet. Trärummet har flera olika sågklingor för olika syften. Just nu finns det en klyvklinga, 2 kombiklingor och 2 kapklingor. En klyvklinga har få tänder för att kunna ta aggressiva snitt. Och en kapklinga har många tänder för att kunna ta fina snitt. Det är osäkert att använda en klyvklinga för kapning, eftersom träet kan hoppa till.
För att byta klinga skjuter du bak glidbordet helt, drar ner strömbrytaren och drar ut plåten. Brytaren har 3 lägen och den måste ligga i mittenläget för att maskinen ska kunna startas. Använd verktygen i lådan för sågtillbehör och ta ut sågklingan. Klingan bör sitta lågt för att kunna tas ur. Se till att det inte finns något skräp mellan klingan och hållaren. Byt klinga och sätt tillbaka allt igen. Skruva inte i klingan för hårt. Om du bytt klinga, byt alltid tillbaks till kombiklingan när du är klar. När du skär kan du vara nervös, men det är viktigt att inte vara tveksam. Planera alltid din skärning i huvudet innan du börjar skära. Tänk ut hur skärningen ska gå från början till slut. Om du känner dig osäker på om det kan gå säkert till, skär inte. Backa och tänk om istället. Ett stycke med fibrerna i kortriktningen. Du stödjer alltid biten på långsidan, oavsett fiberriktningen. Men eftersom du kapar tvärsfibrerna använder du en kombi eller kapklinga, inte klyvklingan. En stor skiva. När du skär en stor skiva kan du använda glidbordet som stöd om det behövs. Annars skär du som normalt. Lång planka. Använd rullstöd som finns vid kap- och gärsågen i metallrummet. Du kan sätta en framför och en bakom bordsågen för att stödja den långa plankan. Kapa lika långa bitar från ett stycke. Använd klyvanhållet som stoppanhåll. Flytta bak den bakom klingan, annars kan återkast ske. Skär din träbit till lika långa bitar. Kapa lika långa bitar från många stycken. Om du vill ha flera bitar i samma längd kan du använda stoppanhållet på kapanhållet. Mät din längd mellan stoppanhållet och klingan och börja skära bitarna. Riktkapning. Som alternativ till rykthyveln kan man riktkapa på bordsågen. Använd nedhållarna som finns bredvid bordsågen och kläm fast din bräda på glidbordet och klyv försiktigt. Skära faner. När du skär faner på bordsågen är de så tunna att de kan falla ner i röret. Ta dem med handen innan de skärs klart helt. Gör såklart inte detta om ditt stycke är kortare än sågklingan. Om något hamnar i röret, skruva loss röret under bordsågen och ta ur bitar som fastnat. De kan nämligen peta hål i röret och röret måste då kastas. Vertikala snitt. För vertikala snitt krävs det en jigg som kan stödja bakifrån och sitter tätt mot klyvanhållet. Dessa kallas tappjiggar eller vertikalsnittjiggar. Vad ska jag göra ifall jag skär och det går långsamt och brännmärken uppstår? Då skapar bladet för mycket friktion. Det kan bero på att bladet är slött, att det ligger mycket tjära på tänderna, att inre spänningar i träet frigörs och klämmer bladet, eller att du bara skär för långsamt. Du kan prova att rengöra bladet. Ta serveringsbrickan på hyllan och diska klingan ren med diskmedel, varmt vatten och en disksvamp. Gör rent runt hela tanden på varje tand. Hur vet man om bladet är slött eller inte? Om det krävs mycket kraft, det låter högre än vanligt att skära och om det skapar brännmärken väldigt lätt, även på tunna mjuka bitar. Du måste titta extremt noga på tänderna för att se ifall de är slöa. Titta efter rundade kanter eller som värst flisor på tändernas översta hörn. Vad ska jag göra ifall det går jättetrögt att höja eller sänka bladet? Öppna luckan på framsidan. Rengör mekanismen med en tandborste och alkohol. Olja in med denna olja. Höj och sänk några gånger. Vad ska jag göra ifall jag ser någon annan göra fel? Alla gör misstag ibland. Berätta på ett hjälpsamt sätt hur man ska göra. De flesta uppskattar att lära sig mer. Checklista inför din första skärning. Ha luftfilter, öronkåpor, skyddsglasögon och mask på. Planera din skärning i huvudet väl. Tänk på att sätta på spånsugen. Stå lite vid sidan. Tryck fram, ner och in i anhållet, men inte in i sidan av bladet. När du skurit klart,
Tryck stycket förbi bladet helt när du klyver. Alternativt dra tillbaka glidbordet om du kapar innan du stänger av maskinen och tar din bit. Det var allt för denna video. Du kan fråga andra medlemmar på Slack om du har funderingar om till exempel bordsågen eller hur man ska gå tillväga vid en viss skärning. Lycka till!